Säg då. Baby girl, my girl for my way. And look at me. Vänta få se en död människa. Jag ska få se en död människa. På en död människa. Jag får se. Vad fan är det? Släpp bort två. Borsta tänderna. Släpp. Vad fan är det? Ville? Ge mig nu. Vänder man? Jag vill inte vara där. Men fan, stod på dig själv för. Jag vill typ som en våldtagare kommer ta mig. Åh, nu Du skriver. vänta. Du får inte hålla på och skriva något. Ska radera. Nej! Men jag raderar den inte. Vänta. Gå tillbaka. Vad som hände? Du har sms. Nej. Ta den då. Har jag sms? Få ut om det. Lite vild. Kolla. Sofie.